Ja, hej hej och välkommen till Inga konstigheter. Det är jag som är Figgen och idag har vi med oss en gäst som har varit med förr. Vi har med oss Anna. Hej! Hej! Idag ska vi laga lite mat från Elder Scrolls Online igen. Ja. Ja! Och den här videon är också sponsrad av Elder Scrolls Online. Ja, idag tänkte vi laga mat från det fiktiva landet Tamriel. Och det är Anna som har valt ut recepten. Japp, så det kommer bli jättebra. Och förhoppningsvis kommer vi kanske att lyckas den här gången. Menar du att vi inte kommer fejla? Jag hoppas ju på det. Ja, hoppet det... är ju sista som är via människan. Jajamän. Det ska bli kul, det ska bli roligt vad kan gå fel liksom. Mm. Så att, nu kör vi. Kör vi. Ja, då är vi inne i köket här och ska laga till. Vad ska vi laga egentligen? Vi ska laga potage le magnifique. Och det är inte en potatissoppa, men jag trodde det. Okej. Okay. Men det här är en morotssoppa som hör till Bretons-kulturen, som vi också kommer få se i High Isle. Ja, det är då första rätten och det kommer från en liten bok som jag tror man kan köpa på Bethesdas hemsida. Oh ja. För det är faktiskt folk som har undrat vart man kan köpa den. Man kan köpa på Bethesda hemsida och på återförsäljare lite överallt i Norden. Mm. Så vi ska laga det här receptet som förhoppningsvis kanske kommer se så här snyggt ut. Vad tror du? Ja, definitivt. Vi har alltid lyckats med det vi har gjort. Vi ska också göra en annan rätt, för det här är ju en soppa och soppa är jättegott. Men vi måste göra någonting mer i Exakt. Magen, eller hur? Vi är ju ganska hungriga nu, va? Mm. Så det blir honung? Nej, det blir det inte. Det vill vi inte ha. Men det blir en Orsimer vernison som är en slags köttstuvning. Den här videon är ett betalt samarbete med Bethesda Nordics och The Elder Scrolls Onlines nu största släpp i år, High Isle. Det är en fortsättning på Legacy of the Breton storyn och har 30 timmar unikt story content. I detta nya kapitel har du möjligheten att djupdyka in i Bretons uråldriga hem och få uppleva ett nobelt samhälle på randen till krig. High Isle har flera nya äventyr och features och en helt ny zon med öarna High Isle och Amenos. Det är en komplex huvudstory med politik, ära och intrig som en del av Legacy of the Breton storylinen. Ett nytt system som kallas Tales of Tribute har kommit och det är då ett in-game-kortspel. Och det finns även en ny trial för 12 spelare som heter Dreadsail Reef. Två nya kompanjoner kan följa med dig i dina äventyr och det finns nya world events, nya bossar, dungeons och en massa unika standalone quests. Titta in länken i beskrivningen om du vill veta mer om The Elder Scrolls Online High Isle. Jag tänkte, du får styra lite nu eftersom du har boken precis vid dig. Åh nej, ska jag verkligen göra det här? Ja. Mm. Vad behöver vi göra först nu då? Vi behöver hacka lök ja. Och vitlök. Mm. Sen ska vi steka detta i smör. Mm. Och ska vi hacka morötter och sen så får vi se vart det här tar oss. Ja. Ska jag börja med att skala morötter och sånt och så hackar du löken? Jag hackar löken. Ja. Du ska ha, och det här kommer bli kul. One cup diced and peel medium carrots. Så en kopp morötter är alltså ungefär 1,3 deciliter. Så räkna ut hur mycket morötter det är. Var inte det en halv? Och jag ska hacka den här löken för vi ska ha ungefär en kopp lök. Mm-hmm. Och det tolkar jag som en lök. Det är ju lite så här med matlagning att det är... Visst, man kan följa recept, men vi gör det med kärlek och då så tolkar vi lite som vi vill. För amerikanska mått är skitdumma. De är faktiskt väldigt förvirrande. Men det har inte gått bra när vi följt måtten innan, eller hur? Nej. Nej, det har det inte gått. Så vi gör nu med känsla, för det är det vi tänker att det är det bästa. Exakt. Och det är så som man gör i Elder Scrolls. Man gör det med känsla och sedan så går det ofta bra. Oof. Nu är det bara lök överallt här. Smart att du tog morötterna upp. Och de som följt kanalen här vet ju att jag har en knivteknik som heter proffs. En vacker dag kanske jag också lär mig. Jag vet inte. Om man ser en kopp
No, one or two cloves garlic. Så vi tar... Det hade varit lite roligt faktiskt. Hur mycket vitlök vill du ha i maten? Jag gillar vitlök. Då tar vi två. Då tar vi två. Så tänkte jag att nu innan jag hackar den här ska jag börja smälta lite smör. För vi ska ha smälta smöret i kastrullen som står bort hos dig. Ah. Då häller jag i löken här. Är du redo? Jag ska inte låta smältet smör, då. Smör och smälta. Vi kör. Yeah. Vad är det värsta som kan hända liksom? Och sen så ska vi hälla i den här morötterna du har tärnat. Ah. Och sen ska de stekas till de blir mjuka. Ja. Så. Ja. Nej men vi äter bara det här. Ja. Lök och smör. Lök och smör, ja. Lök och smör är allt vad vi behöver. Hur länge kan man överleva på det? Då häller vi in morötten innan Thomas går. Mm. Var ska Thomas då? Jo, Thomas ska fylla på lite vatten och grejer. Så vi behöver till soppan. Det är ingen soppa utan Thomas som vi brukar säga. Bra morötter. Bra morötter, de är godkända, vad bra. Mm-mm. Jag har plockat dem själv på Ica. Det luktar gott. Det är jättegott. Och vi har inte ens satt i några kryddor. Nej. Jag vet inte ens vad kryddor vi ska ha. Vi ska ha massa buljong ska vi ha. Mm. Både kyckling och kött. Det är lite ovanligt att man mixar kyckling och kött. Ja. Undrar vad kycklingextrakt är. Det låter som... Ja. Man ska... Vrider ut en kyckling. Om du tar, vi ska ta mjölet yeah. Och ska vi försiktigt sprinkla det över det här yes. Så att det inte blir några klumpar. Så jag tänker att om, vill du röra eller sprinkla, det är nästan bäst om du sprinklar. Så okay. Rör jag. Och så rör jag här så att det inte blir några klumpar. Oj. Det där var inte försiktigt, det där var dumpa typ allt mjöl. Nej, inte allt. Jo, oh, det var det. Jag tror att vi behöver hälla i det här vätskan nu, för nu har det blivit en... Ja, nu har det bara blivit en klump av... Det gjorde väldigt mycket med mjölet, för det har bara blivit en klump här. Ja. Åh, oh, hej! Smak. Då lägger vi på. Så då. Vad ska vi hitta på då? Då ska vi laga kött. Mm-hmm. Mm-hmm. Och det är inte kött, vilket kött som helst, utan det är hjort. Ja. Jag skulle ju ta hand om löken den här gången. Ja. Så vill du ha köttet? Ja, nej, jo. Gärna kött. Jaha, då klär vi av den här. Ja. Lite små sensuellt. Det var inte så sensuellt. Så, nu ska vi se, jag ska läsa här. Vi ska hacka köttet. Sen ska vi lägga det i en bytta med lite majsstärkelse. Nu ska vi se, det ska vara 2 tablespoons. För en. Toss the venison peas with salt and pepper. Det vill de laga med salt. Hur mycket peppar tycker de? Notera att jag tar av mina smycken nu, för nu blir det gegg. Åh! Oh, mm. Jag har så långa naglar också! Okej. Okay. Nu kommer du ha liksom köttet. Jag tror jag tar med höger hand, vänster handen. Det här är en väldigt konstig känsla. Ja. Men majsen blir lite gummiaktig, så det känns som att liksom... Har du? Åh, vad lustigt det känns. Ja. Okej, då var det klart. Nu ska jag ju bara hälla i det här. Hopp. Tycker du om ungefär? Jag älskar ungefär. Okej. Vi bara kör här nu. Och du kände av ingefära. Nej. Jo, det gör du. Det gör du. Han känner av det. Han känner av det jättemycket. Nu ska jag få lite färg i tanken. Och cook until done. Så att, det här luktar helt fantastiskt. Ja. Och då har vi liksom inte ens kryddat det. Jo. Vi ska lägga upp det här någon annanstans. För nu ska vi steka det som du håller på med. Ja. Och det är ingefära. Och vitlöken. Ja, stinklöken. Låter vi koka några minuter. Så att det blir en sås. Och sen ska vi lägga tillbaka köttet. Det här kommer bli så jävla awesome, tror jag. Jag är så jävla hungrig nu. Herregud. Åh. Och så vitlök. Sänker värmen lite bara. Mm. Oj. Vilket bra jobb du gjorde. Ja, behöver mer smör. Ja, det tycker jag. Smör är gott. Ja. Det är det här när folk säger att man ska inte koka mat med smör. Då tror inte de har kokat mat. Nej. Har mat innan. Hur mycket smör gör det du vill ha? Ska vi se, jag försöker räkna ut det. Vi ska en fjärdedels kopp soja.
Det blir om en då kopp är då... En halv deciliter då? Ja. Det känns som att vi börjar få till det här med ett annat mätsystem. Jag har 500 years later. Kanske börjar sänka ner det lite till. Och så ska vi lägga till brunt socker. Ja. En halv kopp med brunt socker. Jag höftar till det. Det där är ungefär en halv deciliter, va? Ja. Och så ska vi ha vatten. Vatten. Vatten! Thomas! Thomas med vatten! Skynda dig! Skynda nu, råttan! Nu du! Ja. Nu! Här kommer det. A splash of water. Höftar den du? Ja, det var en bra splash tycker en jag. En bra splash. Och sen ska vi ha lite kummin. A pinch. Pinch this! Mm. Åh. Oh. Mm. Det var en pinch. Och så ska vi ha en pinch av de här röda chiliflakesen. Ja! Tycker du om stark mat? Ja. Det gör jag med. Vad bra. Det är en pinch. Det är en ganska stor pinch. Sen ska vi låta det här koka på till en minut. Sen ska vi ha tillbaka köttet. Okej. Okay. Åh, gud. Kommer köttet liksom nästan karamelliseras, I guess. Så gott. Titta på det här. Jag vill stoppa ner tungan i det här. Ja. Men jag har ju självbevarelsedrift. Mm, jag tror det är lite varmt faktiskt. Mm. Oh, nej. Det är som när man var liten och ville stoppa ner tungan i smält socker. Nej, jag hade faktiskt aldrig den känslan. Just den... Jag ville stoppa tungan i mycket saker i mina dagar, men inte just smält socker. Nej, då var det bara jag. Ja. Ska vi ställa undan den här och ta soppan? Det tycker jag vi gör. Mm. Och så ska vi sätta igång lite ris. Oh. Mm. Kula! Jag är lite nyfiken, för nu har vi inte kollat på soppan. Nej. Sedan vi ställde bort den. Har du hållit koll på den? Nej, inte dugg. Men jag tänker att en soppa reder sig själv. Det blir bara soppa. Ja, exakt. Det kan inte misslyckas med en soppa. Jag är skeptisk. Det värsta som kan hända är att vi har kokat sönder grönsakerna, och det skulle vi göra. Ja. Ja, och vi har inte bränt det så mycket, vet vi. Men vi ska ju äta detta också. Ja, ja. Okej, okay. Redo? Ja. Ett, två... Det är grönsaker och sånt, mm, tror jag. Så det är lite hinna på den. Hur var det så att vi kan aldrig misslyckas med den här? Ja, ingenting är omöjligt. Vi kan misslyckas med det mesta. Oj! Oj, vad händer nu? Thomas, kolla här. Det blev en reaktion här! Det blir snor! Nej, men! Det blev väl lite... Har vi gjort slime? Ja, jag tror det. Fast vi gjorde ju allting rätt. Ja. Och har du inte tummat upp klippet? Gör det nu. Jaha du, nu är det dags att smaka våra kreationer. Här har vi ris och det har vi inte misslyckats med ändå. Men soppan ser i alla fall... Alltså vi mixade ju den och vi gjorde allting rätt. Mm. Däremot tror jag att vi kanske hade lite för mycket smör. Ja, eller mycket stärkelse kanske. I och med att det stod mjöl och vi tog stärkelse så kanske det reagerade lite annorlunda. Kanske. Men den doftar väldigt gott. Ja. Mm. Man ska ju inte döma en hund efter håren. Ska vi ta reda på hur det smakar? Det tycker jag. Oh. Ja, men det ser inte så illa ut. Nej, vi får se. Mm. Mycket soppa blev det. Mycket soppa blev det. Då ska vi se. Mm. Det här är ju morotsoppa då. Ja. Mm. Redo? Yes. Ett, två. Ja. Ja. Lite klibbig konsistens kanske. Både ja och nej. Mm. Men... Det var inte äckligt, men det var heller inte gott. Det liksom bara är. Mm. Men jag ska säga morotsoppor. Jag tror den här är den bästa jag smakat. Men jag tror det hade blivit bättre om jag hade haft mjöl i. Mm. Istället för majsstärkelse. Jag skulle vilja att det blir lite stekt fläsk eller någonting i det här. Oh. Mm-hmm. Du vet när vi gjorde det här, när vi gjorde pilgrimsmusslorna? Ja. Det knaperstekta baconet. Mm-hmm. Det hade varit nice. Men helt okej. Okay. Mm. 3 av 5, säger jag. 3 av 5, ja. Ja, den soppan känner fortfarande lite så här. Nästa gång gör vi den med mjöl. Mm-hmm. Och alla som gör den med mjöl, inte med stärkelse. Yes. Men som du sa innan här, det var slämmigt. Men mättande. Ja.
Men nu kommer vi till the main dish. Jag tänker göra så här nu bara. För det stod på eller upplägget i boken. Där de liksom en puff av risar. Så tänkte jag, ska du få... Det här har vi sett fram emot rätt länge. För det här var ju gott hela vägen igenom. Sen är det så vackert. Mm. Nej, det ser ju ut lite som bajs. Det var bara... Du får inte resten av min mat än det du tror. Han försöker ta min mat. Det är inte så jätte, ser inte jätteaptitligt ut. Fast jag smakar på såsen nu. Mm-hmm. God damn. Då ska vi se. Gud. Ja, vad är det? Det här var gott. Det var riktigt gott. Det här var fantastiskt. Men någonting jag saknar. Mm. Någon typ av grönsak faktiskt. Mm. Jag skulle vilja ha lite paprika eller något. Jag tror att bara. När man gör det här nästa gång, och det är absolut inte grönsaker. Men tänk lite sparris, stekt i vitlök och lite bara rivna morötter. Mm-hmm. Perfekt. Men det här, köttet och såsen, var riktigt gott. Mm-hmm. Jag tittade, om ni tyckte om det här avsnittet, glöm inte att tumma upp det. Vill ni kolla in mer om Elder Scrolls, så finns det en länk i beskrivningen. Elder Scrolls Online, that is. Ska vi också försöka komma ihåg och lägga en länk till boken. Och så ligger också alla andra matbevis för Anna och Bethesda Nordic i beskrivningen. Tack så jättemycket för att du har tittat. Vi ses i nästa avsnitt. Och då blir det faktiskt något helt annat. Ha det gott nu. Ha det bra. Hej. Ha ha ha.